Ja. Vi tar och rullar vidare. Välkomna hit. För er som inte har varit här förut så heter jag Lennart Wernström. Jag är utgivare på tidningen Syre. Tidningen Syre är den tidningen som anordnar den här gården under Almedalen. Syregården som vi kallar det. Vi är en frihetligt grön nyhetstidning som kommer ut 2 gånger i veckan på fredagar på papper. Ni kan ta Proex av det där på vägen ut och på tisdagar digitalt. Och vi har hållit på här i 4 dagar och det här är faktiskt vår sista stora huvudseminarium. Sen har vi ett eftersnack också, så jag tror att det här är den 71:a punkten vi har på den här gården under de 4 dagarna. Det har blivit några stycken. Så, nu ska vi diskutera, är det dags för en ny narkotikapolitik i Sverige? Ja. Runt om i världen omvärderas idag kriget mot narkotika, men i Sverige ligger i stort samma kurs som påbörjades på 70-talet fast än idag. Är det rimligt att Sverige fortsätter med sin, i ett internationellt perspektiv, unika nolltolerans? Det är frågeställningen. Och med oss här och diskuterar det här, om vi tar det från vänster för mig, höger för er, Björn Jonsson, forskare i socialt arbete, Malmö högskola. Sen har vi Barbro Westerholm, riksdagsledamot för Liberalerna och ledamot i socialutskottet. Så har vi Christian Engström, före detta EU-parlamentariker för Piratpartiet. Och sist men inte minst Karin Rågsjö, riksdagsledamot för Vänsterpartiet och också ledamot i socialutskottet. Så är det. Och jag har sagt att ni får en 4-5 minuter till att börja med och reflektera över den här och lite tala om vad er ståndpunkt är till den narkotikapolitik vi har idag och hur det ser ut. Och ni får välja själva om ni vill fokusera på det svenska perspektivet eller mer blicka utåt och jämföra med det internationella. Ska vi ta och börja från höger med Karin kanske? Ja, sådär. Med vänstern från höger. Ja. Så här är det då, att ja, jag kommer ha det svenska perspektivet. Jag har jobbat med de här frågorna som socialarbetare. Mitt sista aktiva jobb hade jag på LVM Serafen som låg mitt emot stadshuset. Och det var ett ställe där man faktiskt låste in de HIV-infekterade missbrukarna, heroinisterna som vi hade i Stockholm då. Alla de är döda idag. Så, och där lärde jag mig väldigt mycket av beroende av missbrukare, och jag tror att det var väldigt bra för också att förstå att, hur människor fungerar. Många har väldigt, så att säga, fortfarande märkligt sätt att se på beroende människor, som att de skulle vara någon annan typ av människor, och så är det inte. Det är min bas, så att säga. Sen tycker jag att det här narkotikafritt samhälle, det har vi ju alla politiker varit väldigt stått bakom. För gör man inte det och har någon som helst kritik, så man blir placerad i hörnet narkotikaliberal. Och det har ibland varit det farligaste man kan vara. Och när jag läste det här, man får ju väldigt många inbjudningar man skriver, så läste jag Syra. Då tänkte jag så här, nej men dit kan inte jag gå, vad är det här för något? Nej, jag tar bort det. Det är en sån här ryggradsreflex vi har. Jag kan tycka så här, vi narkotikafritt samhälle, det kan ju låta jättebra, men under de här åren som vi har haft den här typen av arbete, så har vi haft det som en rubrik, så har vi inte gjort så mycket när det gäller beroende. Vi kan titta på sprutbytesverksamheten som jag själv har kämpat för i decennier, i alla fall i 15 år kan jag säga. Nu har vi fått äntligen en lagstiftning som gör att det kommunala vetot är borta och åldersgränserna sänks. Det är en jätteliten del av beroendepolitiken, men jag är väldigt glad för det. Och nu måste vi trava vidare. Och vad ska vi trava vidare med då? Ja, alltså Vänsterpartiet har ju också länge drivit det här med kriminaliseringen, ta bort det egna bruket. För att hade det varit en super idé från början, då skulle missbruket ha sjunkit vid det här laget. Så kan man säga. Sen kan man fundera på jag tycker det är så här, om man har någon typ av beroende, då ska man få hjälp, stöd, råd ganska direkt. Och hade vi haft en värdig missbrukspolitik i Sverige, då hade de som har ett beroende också fått möjlighet att få hjälp och råd genom socialtjänsten. Man hade fått flera chanser till behandling och så vidare. Så har det inte varit.
Specifikt under de år man har tagit bort 140 miljarder genom skattesänkningar så har socialtjänsten utarmats och resurserna för missbrukare har verkligen sjunkit. Idag kan man erbjuda, i många kommuner säger man nej direkt när människor vill åka iväg på behandling. Istället så säger man du kan gå med AA eller NA, för det är ju nästan gratis så att säga. Va? Det är så man kör, det är livsfarligt. När jag jobbade med missbrukare på, nu får jag säga till när jag ska sluta, på 80-talet då, under den här perioden. Alla de jag träffade, jag lärde ju känna samtliga nästan heroinister i hela Stockholm. De hade ju en egen bostad. De var inte lika risiga som det är nu. Utan det här har ju varit en total, vad ska vi säga, de har fått sjunka ner själva. Bostadslösa, brist på psykiatrin, brist inom missbruksvården, så är det. Men vi har haft rubriken kvar, narkotikafritt samhälle, det är fullständigt perverterat tycker jag. Så det är superviktigt att vi måste rusta upp den sociala välfärden, se till att människor får någonstans att bo. Se till att människor överlever som är missbrukare. Vi har ju en enorm dödlighet när det gäller missbruk i Sverige, det är skämmigt. Det är så skämmigt. Och ändå man kvar den här rubriken. Vi har pratat på väg åt ett annat håll. Jag tror att fler politiker förstår att vi måste ha en värdig politik när det gäller beroende. De som vill lägga av, de ska få all hjälp. De som inte vill lägga av, de ska få all hjälp att överleva. Det handlar om jämlik vård. Det här är en av de viktigaste frågorna när det gäller socialt arbete. Och det viktigaste vi kan göra för att inte få in nya, alltså nyrekrytering in i missbruk, det är att se till att vi har en värdig välfärdspolitik, att vi har en schysst förskola, att alla går ut gymnasiet med betyg. För de ungar som inte gör det, de är lost sen helt enkelt. Och det här är en klassfråga. Och de barn som också har föräldrar med missbruksproblem, de ska få hjälp och stöd. Och det måste vi lagstifta om. Tack! Nu får du gärna. Vi går i ordning så Christian får nästa. Ja, som sagt, jag var tidigare EU-parlamentet har tagit för Piratpartiet. Piratpartiets inställning i narkotikafrågan är att vi vill avkriminalisera och vi vill legalisera all narkotika. Inte av några speciellt ideologiska skäl, utan just av humanitära skäl. Sverige är enligt den senaste EU-statistiken näst värst i hela EU när det gäller dödligheten. Att vara över 800 människor som dog 2016 utav narkotika. Man kan hålla på och diskutera, liksom, är alla EU-länder lika bra på samma statistik och räknar man på samma sätt och så vidare. Men vi har en enorm övre, alltså människor, två människor om dagen drygt. Det är liksom alldeles för mycket för att man ska kunna ha lyxen att ägna sig åt liksom ideologiska eller filosofiska diskussioner. Då måste man ju titta på vad finns man kan göra och vad finns som har fungerat. Om vi då tittar på de andra europeiska länderna så finns väl inget land som säger att det är bra med narkotika. Utan man säger att vårt jobb är att rädda liv. Det här är människor som ligger, ja, som är väldigt utsatta människor. De ska vi inte sparka på, de måste vi hjälpa. Det här är det nationella. Och då är det så naturligtvis, jag menar, det finns många olika droger. Det är ingen som dör av cannabis direkt till följd av överdoser. Det går liksom inte. Utan det är opiaterna som är det stora. Men ändå så måste man ju ta ett helhetsgrepp på narkotikapolitiken. Man kan ju inte så att säga inte legalisera heroin och låta cannabisen fortfarande vara kriminell. Det blir en bizarr situation. Men om man, alltså det visar ju erfarenheterna från andra europeiska länder. Lägger man om det och satsar resurserna på att hjälpa dem som vill ha hjälp, inte trakassera dem som ännu inte vill ha hjälp, utan som sagt hjälpa dem att hålla sig vid liv, ja, då är det färre, i synnerhet unga, det är ju väldigt mycket unga människor i de här rättsfallen, då är det liksom färre människor, son eller dotter som dör. Jag tycker vi måste liksom fokusera just på den aspekten nu och inte låsa oss vid att ja, men det hade ju varit bättre om det hade funkat med nollvision. Jo, det kanske hade varit, men nu gjorde det ju inte det, då måste vi titta på någonting annat. Det är liksom inte moraliskt att fortsätta med en sån politik. Det här är det svenska perspektivet. Sen så har vi också det internationella. Det är därför det händer en stor omsvängning i hela världen och i USA i synnerhet. Man har sett att kriget mot narkotikan funkar inte. Alltså det funkar som ett krig i och med att människor dör. Men det är inte så att det liksom eliminerar narkotikan.
Läste ni någon statistik, när man jämför liksom, värsta krigszonerna 2016, värst i Syrien då med 50-60,000 döda någonting. Näst värst är Mexiko, som har ett liksom, de facto inbördeskrig, liksom, drogkarteller mot polis med 23,000 döda. Alltså vi, det är den aspekten av Syrien, även om det vore så här, vi tycker att ja, vi i Sverige ska ha rätt att hålla våra höga moraliska visioner. Men till priset av 23,000 döda i Mexiko och liksom, ja, en massa andra latinamerikanska länder som ibland, då blir det, i och med att det hela är kriminellt, så blir det, då ger man de kriminella monopol på marknaden narkotika. Och det är en enormt stor och lönsam miljardmarknad som man som sagt har givit monopol till de kriminella. De får ju liksom bättre resurser än polisen i många, många latinamerikanska länder. Och som sagt, det leder till en eskalerande våldsspiral. Så att vare sig vi tittar på liksom dödstalen här hemma eller dödstalen som, ja, västvärldens politik genererar i, ja, i sydamerikanska länder och andra länder. Ur bägge perspektiven så tycker jag att svaret på frågan i rubriken är dags för en annan narkotikapolitik. Ja, det är ett sånt självklart ja. Så att, ja, ja. Bra, Barbro. Ja, när man arbetar politiskt för att förbättra för människor så måste man ha ett mål. Och det är väl ingen som har trott att narkotikafritt samhälle är något lätt mål att nå. Men vi kan komma närmare det om vi använder den erfarenhet vi har. Och jag menar att delvis har det här området drabbats av demens. Man har glömt, tappat bort en del viktiga erfarenheter. Min viktigaste erfarenhet, den kommer från de laborationer vi hade på farmakologiska institutionen i Stockholm. Läkarstudenterna skulle pröva olika läkemedel som de sen skulle använda i sin gärning. Och ett var smärtstillande medel. Kursen delades in i 5 grupper. En fick då blindtabletter, en fick acetylsalicylsyra, en fick morfin, en fick heroin och en fick metadon. Blint. Jaha, vad hände sen? Ja, man prövade då smärta genom att sätta någonting som vibrerade på framtänderna. Av de som fick morfin, metadon och heroin, de flesta spydde, satt och spydde i hinkar. Några på varje kurs blev höga. Vi fattade inte vad vi såg. Några hade den här reaktionen att bli höga. Och tyvärr så var det några som blev fast i beroende efter denna enda dos. Och det är ju likadant idag. Vi vet inte vilka som blir beroende. Vi vet inte vilka som får flashbacks på cannabis och så. Och det är ju därför som vi måste arbeta, förebygga att man överhuvudtaget exponeras för de här, utom om det är rent medicinskt syfte. Och då blir det ju Folkhälsomyndigheten, länsstyrelserna, kommunerna, landstingen har en jätteviktig uppgift att hela tiden hålla tag i den här frågan. Och här tycker jag det har slocknat lite. Man har tappat tempo och det tycker jag man skulle då raska på. Sen, det här beroende, det är ju en sjukdom. Och det var därför det blev så viktigt för mig när jag kom till Socialstyrelsen. Gunnes prövning av metadon för att med underhållsdos hjälpa de som hade blivit så fast att de inte kunde sluta alls. Det här var en kamp. Först var det nej, nej, nej. Sen skulle man få behandla 50-tal. Man satte ett tak. Nu har vi släppt det här. Detsamma när jag var ordförande Läkare mot AIDS och vi startade sprututbytesprogram i Skåne. Då var det ju ett hot mot det narkotikafria samhället. Det var ju en skam att inte hjälpa dem som från att inte då smittas av HIV/AIDS. Och då Karin har varit inne på det här. Därför här såg ju
de som var drabbade, narkomanerna, att hälso- och sjukvården ställde upp för att hjälpa dem. Och det för mig till nu att Gerhard Larssons utredning om är det hälso- och sjukvården eller socialtjänsten som ska ha huvudansvaret för den här patientgruppen. Ja, jag menar att det är hälso- och sjukvården. Jag vet inte om jag har mitt parti med mig. Det ska vi behandla på landsmöte i höst. Hur vi ser på det här. Sen innan vi ska ju fortsätta med repliker och så. Men jag vill ändå ta upp det här med cannabis. Jag är jätteorolig för den här vågen, cannabis, positiva vågen som är. För som jag sa i början, vi vet inte hur enskilda individer reagerar här. Vilka blir höga, vilka får flashbacks och begår konstiga brott och så senare. För det är fel att jämställa cannabis med alkohol. Alkohol kissar man ut kvickt. Men cannabis, det kan ligga kvar många, många veckor i kroppen. Och det här är olika mellan olika. Så cannabis, ja, det håller på att komma in som smärtstillande medel. Och där menar jag att samhället ska kräva kontrollerade kliniska prövningar hur det här ska användas så att vi inte får en ny våg som den vi hade på 60-talet när läkare förskriver narkotika. Jag stannar där. Ja, det var precis 5 minuter så det var bra. Ja. Alltså, ja, vad fint. Man känner att det kliar lite grann i fingrarna och ger sig in i diskussionen här direkt med de andra paneldeltagarna. Men jag tänker att jag kan börja istället med den här huvudfrågan då. Behöver narkotikapolitiken förändras? För att kunna svara på den så behöver man, tror jag, reda ut vad narkotikapolitiken är för någonting. Och i Sverige så brukar vi traditionellt skilja mellan prevention, vård och behandling och kontrollpolitik. Och jag uppfattar det som att på preventionsområdet så råder det en ganska stor enighet om att det är viktigt förebyggande insatser av olika slag. Och prevention när det gäller droger uppfattas ju ofta som insatser som är riktade mot skolor eller mot föräldrar och sånt. Det är förstås viktigt, men det är svårt att särskilja vad som är förebyggande insatser mot droger med sånt som är generell socialpolitik, skolpolitik, arbetsmarknadspolitik. Vi vet till exempel att en av de absolut viktigaste riskfaktorerna för att hamna i beroendeproblem, det är att man misslyckas i skolan. Och då blir ju en effektiv prevention att förhindra att så många som möjligt misslyckas i skolan. Men det gäller det här mer riktade, om man säger det som är specifikt ägnat att förebygga alkohol- och narkotikaproblem. Där uppfattar jag som att det finns en stor enighet och att vi har satsat ganska mycket resurser på detta på senare år. Och ni vet kanske att framförallt alkoholanvändningen i skolorna har minskat mycket dramatiskt de senaste 15 åren utan att narkotikaanvändningen har ökat. Så att vi är nog ganska framgångsrika på att förebygga att ungdomar börjar använda droger, alkohol och andra droger. Vård och behandling då, det är ju någonting som huvudansvaret ligger på kommunerna. Och förr så hade vi en väldigt ambitiös politik på det området. Det var lätt att få behandling från kommunens sida. Både behandlingshemsvård och vård i öppen regi. Där tror jag att med början på 90-talet och framåt så har man har kvar de fina parollerna, men det är inte lika lätt att få hjälp längre som det var tidigare. Och parallellt med detta så har man byggt upp vårdsystemet inom sjukvården istället. Så att medicinska insatser har blivit vanligare. Det finns ju brister på det området också. Till exempel när det gäller samverkan mellan beroendevården och psykiatrin. Och när det gäller samverkan mellan beroendevården och socialtjänsten. Men det är lite varierande skulle jag säga. Alltså, beroendevården inom sjukvården har byggts ut mycket under senare år. Medan socialtjänsten nog halkar efter. Och sen har vi kontrollpolitiken då, alltså polisens och rättsväsendets insatser. Och på det området har det nästan inte hänt något alls i Sverige. Vi kommer säkert att komma in mer på de här specifika områdena senare i diskussionen. Det som är lite speciellt då med Sverige, det är att vi räknar inte
eller har fram till nu på senare år inte räknat skadebegränsande insatser som en särskild del av narkotikapolitiken. Och vi har haft väldigt lite av skadebegränsande insatser i Sverige. Och ni vet att narkotikadödligheten har ökat väldigt mycket de senaste 15 åren. Egentligen började den här ökningen redan i början på 90-talet. Och det här sammanfaller med att heroinet kom in till Sverige och började användas i större utsträckning. Och sen kom andra smärtstillande opioider, till exempel metadon, buprenorfin, fentanyl, den typen av preparat. Och den typen av preparat har en mycket högre dödlighet än vad amfetamin har, som vi traditionellt hade mycket missbruk av tidigare. Och jag tror att det är så här att när missbruket kommit att i större utsträckning domineras av de här opioiderna, heroinet och de syntetiska preparaten, då har den här avsaknaden av skadebegränsande insatser blivit mer giftig. Så länge som det framförallt var amfetamin som missbrukades i Sverige, så gjorde det inte så mycket att vi inte hade så mycket sprutbyten eller så mycket läkemedelsassisterad behandling. För de insatserna var inte riktade mot den gruppen primärt. Och det är inte i den gruppen den stora dödligheten finns. Så att det är nog min analys av vad som behöver förändras, det är att vi behöver få en ökad kunskap kring hur missbrukssituationen ser ut och har förändrats. Och att vi behöver bygga ut mer skadebegränsade insatser av olika slag i Sverige. Parallellt med att vi behöver återupprusta socialtjänstens ambitioner på det här området. Nu har jag säkert pratat för långt. Nej, det var ganska exakt 5 minuter. Jösses. Ja, jag har flera som har duktiga på det. Är det någon som vill komma in med en kommentar på någon av vad ni andra har sagt? Det var fasligt. Det ser ut som Barbro kanske vill. Ja. Ja, men jag tycker ju att det är så viktigt att de... Ja, det förebyggande, det har vi ju flera talat om, men det här att man får tidig hjälp. Och då ska det vara lätt att söka den hjälpen. Och det var väl där vi lärde oss i sprututbytesprogrammen, att man gick till hälso- och sjukvården. En halv gång fler upptäcktes genom sprututbytesprogram än när man skulle gå till socialtjänsten. Socialtjänsten upplevdes som repressiv. Och det upplever jag fortfarande. Och det här med att vara rädd för eller att något är repressivt, det kan ju också flytta över till att det är kriminaliserat att vara brukare och ha någonting i fickan. Jag tycker att langarna ska sättas åt så hårt som det någonsin går. Men den som är fast i bruk ska känna att det är, så att säga, inom citationstecken, ofarligt att söka hjälp. Söker man hjälp så ska man få den, men man ska inte riskera finka eller så. Karin? Ja, för att återknyta då till Barbro, med kriminalisering av eget bruk, det vill vi ta bort. För att vi tror att det har varit extremt stigmatiserande. Hade det varit en effektiv åtgärd, då hade vi legat helt annorlunda till i Sverige. Det här med legalisering tänker inte jag diskutera idag. Jag är helt emot legalisering, så att ni vet det. För att när man diskuterar de här frågorna politiskt, då är det extremt lätt att bli insatt i en liten nisch som den drogliberala Rågsjö. Det har jag varit med om ganska länge, så det är jag jättetrött på. Så jag tror att det är oerhört viktigt att man liksom, precis som Björn, så att man skannar hela det här området. Det har varit nästan förbjudet att prata om skademinimerande åtgärder, så att säga, i Sverige. Det anses också överliberalt. Och det är jätteviktigt, tycker jag, att prata om jämlik hälsa. Att alla människor i Sverige har rätt till att leva så länge som möjligt, om ni förstår vad jag menar. Nu finns ju sprutbyten, nu har vi möjlighet på det taget. Men vi har också Naloxon exempelvis. Det kommer också loss med den frågan snart. Det ska ju vara överallt här, nu finns sådana här hjärtstartare. Om man skulle bli för, så att säga, ramla upp på gatan här, så finns det säkert här någonstans, hoppas jag. Och det skulle också finnas för heroinister exempelvis. Alltså Naloxon. Hos polisen, socialarbetare, kompisen och så vidare. Och det kan jag säga att det kämpar vi i alla fall för tillsammans i socialutskottet. Så det hoppas jag att vi kan komma loss med snart. Så det är det enda gemensamma vi har i socialutskottet just nu. Det är Naloxon, så att ni vet det. Christian.
Ja, vi ska fortsätta. Naloxon där. Det är ju för mig då som inte sitter i socialutskottet som utomstående betraktar. Fullständigt obegripligt varför det inte klart redan. Alltså man håller på... ja, de flesta vet säkert. Naloxon är ett motgift mot heroinöverdos eller opiatöverdoser. Har man fått en överdos och är på väg att dö och så får man naloxon, då överlever man. Har man inte tagit en överdos av opiater och tar naloxon, det här är absolut ingenting. Så det går inte att missbruka, det är inte farligt. Det är bara det att om det är så att man har råkat få en överdos så kan man rädda liv med den här. För mig är det fullständigt obegripligt, varför finns det att utreda så att säga? Liksom alla är överens om att det här är liksom preparatets egenskaper. Och säger man, jo men det kanske kan delas ut till dem och till dem och till dem. Sälj det receptfritt på alla apotek så att den som vet med sig att det finns en möjlighet att jag skulle kunna komma i en situation där jag är liksom i närheten av någon som tar en överdos och håller på att dö. Om man vet att man har en sån, att det är en chans att finna. Varför kan man inte gå in och köpa en så billigt som möjligt? Kombinera det genom att dela ut gratis till liksom, ja, i brukarmiljöer, så att det verkligen finns naloxon i närheten överallt. Och som sagt, varför har det inte hänt nu, eller imorgon, eller nästa vecka? Sen, naturligtvis är det så att utreda, det är klart att när man gör åtgärder så ska man ju fortlöpande utvärdera och se vad som händer. Så jag säger inte liksom lägg ner all forskning, det är jag verkligen inte. Men liksom gör det som det finns all anledning att tro att det kommer rädda liv direkt. Och sen följ naturligtvis upp den processen så. Ja. Naloxonfrågan tycker jag är intressant. För den visar att det har hänt någonting i den svenska narkotikadebatten. För 5-6 år sedan så tror jag att ett initiativ att införa naloxon hade lett till att det hade blivit konflikter. Och att man hade hört argumentet att man kan vi verkligen dela ut sådana här motgift som häver överdoser. Gör inte det att man ökar risktagandet då, att man kanske vågar ta mer än vad man hade gjort annars, att man blir mindre försiktig. Det är ett argument som har förekommit i den internationella debatten som vi vet genom forskning inte är giltigt. Utan det här är ett effektivt läkemedel som har haft positiva effekter där det införts. Det känns skönt att den här frågan är politiskt löst och att det finns en sån bred enighet i socialutskottet och att man från regeringens sida har gett Socialstyrelsen och Läkemedelsverket i uppdrag att skynda på införandet av det här. Skälet till att det inte har införts är ju att naloxon har använts länge inom sjukvården för att häva överdoser. Men för att man ska kunna dela ut det till vem som helst. Så alltså det har inte varit förenligt på den svenska läkemedelslagstiftningen att kunna göra det, utan man måste ju skriva ut preparatet till någon när det är receptbelagt. Det naloxon som finns idag, det är injiceringsbart. Och jag känner inte till något läkemedel som är receptfritt som man injicerar. Så att det vi väntar på då, det är nässpray naloxon som man kan ta som vanligt nässpray. Och det är jättebra, men det finns inte godkänt av den europeiska läkemedelsmyndigheten än. Så att så fort det är klart så antar jag att detta kommer att införas. Barbro? Ja, nej, men socialutskottet är helt enigt om behovet här och just nässpray. Utan här är det läkemedelslagstiftningen och juristerna som kommer in. Och vi har väl varit väldigt irriterade och på grund av det här dröjsmålet. Men ser man det hela i stort så är det nog bra att vi i Sverige har vissa rutiner för hur vi ska bygga under ändrad lagstiftning. För det finns en fara i när det går väldigt fort också. Karin. Och det här tror jag, det här du tog upp också tidigare, att det här skulle inte gått igenom för 7-8 år sedan. För då hade vi blivit kanske anklagade jag och Barbro för att vara knarkliberaler i det här. Precis så har ju hela debatten runt den här frågan sett ut. När man har lyft exempelvis ordet, nu säger vi skademinimerande med harm reduction. Då man blir direkt blivit inslängd i ett hål som superliberal. Det här är fortfarande, det här är en fråga som man tassar runt väldigt mycket politiskt. Nu vet jag exempelvis, jag vet inte om Löfvens nästa steg, men han har ju nämnt det här flera gånger och sagt att nu går vi vidare på repressionens väg, om ni har sett de här debatterna i tv, och det undrar jag vad det kommer leda till. Men jag tror att han kommer släppa det, för att jag tror att det är jätteviktigt att man ser på alla människors lika värde i den här frågan.
även om du är så att säga är beroende av heroin, så har du samma människorätt som jag har att få vård, att få hjälp, att få så att säga rena sprutor, att minimera antalet hepatitfall och så vidare. Det är så man måste diskutera den här frågan. Och så har det inte varit, utan missbrukare, beroende har varit otroligt stigmatiserande. Så är det. Och precis som Barbro så tror jag att om jag skulle få missbruksproblem och bli beroende, då skulle ju inte jag knacka på dörren på socialtjänsten. Det är utifrån mig här nu då. Utan jag skulle knacka på landstingets dörr så att säga. Men den dagen jag blir av med min bostad eller får problem på annat sätt, då är ju socialtjänsten där. Och den här frågan måste man ju börja titta på lite. Och det, jag kommer också, vi håller också på att titta på inom vänster, men det här har varit en känslig fråga också. Var ska den här frågan ligga någonstans? För det handlar inte heller om att den ska sönder medikaniseras. Jag kan inte ens prata, jag blir så upprörd. Utan det här är också en fråga om socialpolitik. För alltså, tittar man på vilka som använder, liksom, testar hash exempelvis i Stockholm, så ligger det väldigt högt på Östermalm, Södermalm, Kungsholmen och så vidare. Men de som sen hamnar i ett beroende, de bor inte på Kungsholmen, Östermalm eller på Norrmalm. De bor nämligen i mer socioekonomiskt utsatta områden, och det kan man fundera på, för det här är också en klassfråga. Mm. Ja, precis. Alltså det är enormt positivt att liksom tanken om att begränsa skador har kommit fram när det var fullständigt tabu för bara några år sedan. Så jag menar, visst kan man känna tillförsikt, men samtidigt så i och med att det är liksom människor som dör dagligen, så känner jag också, jag känner väl mer desperation, kan man väl säga på sätt och vis. Men om man går över från Naloxon till nästa åtgärd då, och det är just den här kriminaliseringen. I brukarkretsar vet man det, att om en kamrat får en överdos, och så vill man ringa efter ambulans. Då vet man att tillsammans med den ambulansen kommer det komma poliser som plockar in alla andra som är i rummet. Alltså hur kan du... Och det här leder ju då... Då är det själva kriminaliseringen som direkt leder till att unga människor ligger och dör helt i onödan. Det här är ju, det är bara fruktansvärt helt oacceptabelt. Så kan det ju inte vara. Och just... Alltså, man skulle omedelbart kunna ändra polisens rutiner. Det behövs knappt ett beslut för, eller ja, det behövs bara ett beslut för. Men att man ser över den lagstiftningen, just det här att man kriminaliserar de som är allra mest utsatta, det är fullständigt vansinne. Det är som om det vore olagligt att bli sjuk eller någonting sånt där. Och som sagt, i och med att det har direkt dödande effekt, just för att när man vågar inte ringa, för då åker man själv dit. Och liksom dras in i en lång liksom, straffande kedja. Så det är nästa sak som man borde göra. Jag tycker då omedelbart förstås. Barbro? Ja, men jag tror att det du säger, att uppdatera kunskap. Vi har legat alldeles för lågt. Och se på användning och så vidare. Men jag skulle också i det sammanhanget vilja se på övriga EU-medlemsstater, därför att nästan alla kriminaliserar innehavet, brukarna, men de har inte samma dödlighet. Är det så att det är olika bruk, eller att man är helt enkelt struntar i lagen, eller. Så jag tror att vi skulle behöva en del nytt kunskapsunderlag innan vi bestämmer oss för ändring av lagstiftning. Naloxon, det är bråttom, men det övriga tror jag vi kan ta lite tid på oss för att kunna, om vi nu ska ändra lagstiftning och ändra strategier, då är det viktigt att vi har kunskap under fötterna. Ja. Mm. Jag håller med Barbro om detta. Jag tycker att det här med kriminaliseringen av det egna bruket, det borde ha utvärderats ordentligt för många år sedan. Sju år sedan så föreslog den förre narkotikasamordnaren Björn Friis och jag i en debattartikel att man borde tillsätta en sån utvärdering. Att man borde undersöka helt enkelt vilka effekter har kriminaliseringen haft. Har den fyllt de syften den hade från början? Skulle lagstiftningen behöva förändras eller kanske till och med tas bort? Och här bör man ju då jämföra
internationellt också hur det ser ut i andra länder och hur man tillämpar de lagstiftningar som finns i andra länder. Vi satsar ju väldigt mycket av våra resurser inom kontrollpolitiken på just att lagföra personer för eget bruk. Medan narkotikabrott av normalgraden och grova narkotikabrott har inte ökat i motsvarande mån eller knappt i någon mån alls. Utan det är nästan hela ökningen av narkotikabrottsligheten, den registrerade brottsligheten, handlar om eget bruk och innehav för eget bruk. Vi borde undersöka det helt enkelt. Det är inte säkert heller att man skulle behöva avkriminalisera för att genomföra den här typen av förändring som Christian är inne på. Min kollega Torkel Rickert har i sin forskning visat att det stämmer precis det här som Christian nämner, att många personer ute i missbruksmiljöerna vill inte ringa till polisen i överdossituationer för att, eller rättare till ambulansen, för då kommer polisen också. I vissa länder så har man löst det här problemet genom att införa det som kallas för Good Samaritan Law, nämligen att man inte agerar på eventuella lagbrott i samband med att någon ringer till ambulansen. Så det kan också vara ett sätt att lösa det där på. Det behövs helt enkelt mer kunskap på det här området. Christian? Mer kunskap är alltid bra, och ju mer tiden går desto mer kunskap får vi, så är det. Men det är inte så att det här är liksom ett totalt greenfield där vi inte vet någonting. Det stämmer att samtliga EU-länder så är det formellt sett kriminellt med narkotika. Det beror på att det finns FN-konventioner som säger att alla länder måste ha det på det viset, vare sig de vill eller inte. Samtidigt så känner vi alla till hur situationen är i Holland, om vi går över från de tunga dödliga drogerna till cannabis. Det är kriminellt med cannabis i Nederländerna också. De har en sån lag. Men som vi alla vet så liksom, ingriper ju polisen aldrig någonsin mot någon som röker på i Amsterdam. Och det finns coffee shops som formellt sett kanske är lite olagliga, men som tillåts. Och som sagt, det beror just på de här FN-konventionerna som gör att man inte får skriva om det i lagen. Men ändå så har vi erfarenheten från Nederländerna, som under 40 års tid har sålt cannabis helt öppet till vem som vill ha det. Och när det gäller andra droger, som också är kriminella då, så arbetar polisen inte med att straffa brukare. I Amsterdam sitter uppe plakat som säger att liksom, hej, vi är polisen, vi vet varför ni är här. Tveka inte att vända er till oss om det är några problem eller någonting. Och på det här viset så, ja, då kan man ju hjälpa människor. När det kommer ut en farlig drog på marknaden, liksom, något dåligt, dödligt skit, då är liksom polisen och de nederländska myndigheterna jättesnabba med att gå ut och informera om det här. Liksom, de berättar om det i radio, de sätter upp affischer, de skriver om det på internet. Så att brukare i Nederländerna behöver inte vända sig till Flashback för att liksom söka information. De kan få liksom saklig, snabb, korrekt information från myndigheterna. Ja, visst, rent formellt på pappret så är det kriminellt, men man sysslar inte med att försöka jaga missbrukare. Man sysslar med att försöka hjälpa dem till att för det första överleva, och för det andra den dag de själva vill och är vid den punkten, och hjälpa dem ur bruket som de själva upplever som problematiskt. Karin? Jo, det här tycker jag, precis som ni andra säger, det måste ju utredas. Och det är en sån sak som man kan pusha på kanske riksdagen flera, för att de har ju varken sagt ja eller nej, men alltså att man ska utreda den. Det tror jag att fler partier skulle kunna enas om faktiskt, och gå fram med den typen av motion, för det är jätteviktigt. Man måste ju veta vad man gör för någonting, förslagsvis. I Portugal har man ju ett helt annat system då, där man också erbjuder människor vård och hjälp istället för repression. Och sen handlar det också om hur ska vi arbeta med polisens resurser. För att när jag hade hamnat i riksdagen, jag har bara suttit där i 3 år, jag är en färsking trots min höga ålder då, så visade det sig att polisen hade avsatt 2 personer som satt och tittade på näthandeln. Det tyckte jag lät helt skruvat, med så pass mycket näthandel med narkotika som det. Där borde man ju ha en hel enhet som satt och skannade det, inte sant? Istället för som sprang runt på gatorna och tog in folk som mådde dåligt och hade bara för eget bruk. Och sen ska man sätta åt de stora hajarna, så att säga. Sen tror jag en annan fråga man ska diskutera, det är det här med förebyggande arbete. Vad är det som behövs idag för att barn och unga inte ska falla dit?
Och då tror jag att det är en superviktig fråga att titta på barn som kommer från miljöer där föräldrarna har alkoholmissbruk, mår psykiskt dåligt på olika sätt eller har beroendeproblematik. För de är så överrepresenterade när det gäller att fara dit, åka dit själva helt enkelt. Det man tittar på i olika undersökningar. Och det skulle man också behöva satsa resurser på. Att fånga in unga människor tidigt och ge dem den här schyssta skolan som de behöver. För att vad vi har gjort i Sverige är att vi har haft otroligt många projekt överallt, hit och dit, fram och tillbaka, som inte är speciellt utvärderade vad de har lett till. Nu har de här projekten kanske liksom sinat ut lite. Men mitt heta tips är att satsa på en hållbar välfärd istället. Schyssta förskolor, bra skolor och ge alla, jag säger igen, se till att ungarna går ur skolan med betyg och att de som far illa hemma får hjälp att liksom må lite bättre. Jag ska snart ge dig ordet, Barbro. Jag vill bara, den här, eftersom vi kommer in på den frågan lite då och då med avkriminaliseringen. Jag har fattat det rätt att Karin och Christian tycker vi kan gå skulle kunna gå fram med det direkt. Och ni, nej, du vill också utredning. Det är bara Christian som vill köra direkt och andra ser hellre en utredning först, eller? Jag absolut tycker att man ska utreda det. Men det finns ju en principiell aspekt på det här också. Och det har ju att göra med vad bör man bestraffa i ett samhälle. Och traditionellt så brukar man säga att man inte ska bestraffa handlingar som inte har ett brottsoffer. Som riktar sig mot den egna personen i det här fallet. Och det är ju ett argument som man också kan lyfta i den här typen av debatt. Och jag vet inte riktigt var jag står i den frågan. Jag skulle vilja veta vad den här lagstiftningen har för effekt helt enkelt. Polisen säger ju ofta att vi använder den här lagstiftningen för att utreda annan brottslighet. Vi tar någon som vi kan misstänka för ett ringa narkotikabrott, ett eget bruk. Och genom det så lyckas vi utreda annan brottslighet. Är det på det sättet? Jag vet inte. I vissa fall är det säkert så, men mer kunskap behövs på detta området. Det är kanske tråkigt för en forskare att efterfråga mer kunskap. Det blir lite grann som att man talar egen sak, men vi har faktiskt bristande kunskap på detta område. Vi vet till exempel inte hur många personer som har svåra narkotikaproblem längre i Sverige. Det är nästan 20 år sedan vi gjorde en rejäl case-finding-studie som du brukar kalla det på detta området. Vidare på det då, Karin och Barbro, ni som sitter i riksdagen och i socialutskottet. Du antyder, Karin, att du tror att det skulle kunna vara möjligt att få till en sån här utredning. För mig låter det lite utopiskt om jag lyssnar på debatten. Men har det kommit så långt att det skulle kunna... tillräckligt många partier skulle ställa sig bakom det? Jag säger så här, den här frågan, det får inte ta lika långt som sprutbyte som tog evigheter, utan det här måste man, det är klart man ska utreda sånt här, det är självklart, man måste ju veta vad man grundar saker och ting på, tycker jag, exempelvis i en lagstiftning. Och det borde väl vara ganska oroligt att säga, vi gör en utredning av det här tillsammans. Men borde vara inte samma sak som ett annat parti? Nej, men det här är jätteintressant. Vi kommer lägga en sån motion i alla fall. Det kan du säga. Får vi se vad som händer i nästa steg. Så snackar vi vidare om frågan. Det är så vi gör. Vad är din bedömning, Barbro? Ja, Karin och jag tillhör partier som ligger väldigt långt ifrån varann. Men här gör vi gemensam sak. Och då blir vi väldigt starka, för då alla de här som ligger i mitten, de blir ganska hårt klämda. Vi är nämligen kända för att inte ge oss. Och vi är inte beroende av våra politiska uppdrag, så därför är vi också ganska modiga. Men sen var det en särfråga jag vill ändå ska finnas med idag här. Och det är de här ensamkommande pojkarna, unga männen, som är ju väldigt lättgripna offer för langare. Och de här pojkarna, de kommer ju med posttraumatisk stresssyndrom. Så att de känner ju naturligtvis att livet blir lättare när de har fått smaka på lite knark. Och sedan, för att sen kunna fortsätta och lätta på det här posttraumatiska stresssyndromet, så kan de ju också gå in i langning. Så att det här är en extremt viktig riskgrupp som vi inte får tappa bort bara för att vi inte ser problemet tillräckligt tydligt. Bra.
Du har ju skjutat Barbro för att du behöver springa nu någon gång, va? Så att det var ju bra att du fick ett slutord där. Jag tänkte, vill du tillägga något innan du går? Nej, inte annat än jag tycker att här måste det alltså hända saker. Vi har frågan uppe på vårt liberala landsmöte i höst. Det finns ett förslag till ett program som innehåller tankegångar som gör att jag vet att det här blir en av de heta frågorna på vårt landsmöte. Och det tycker jag är utmärkt, för att på det viset kan vi komma vidare. Alla kommer inte att bli nöjda, men det kommer att bli en debatt och uppmärksamhet. Och Gabriel sitter här, Romanus sitter här, och jag tror att du är uppeldad inför den diskussionen. Ja, men jag är inte ombud på landsmötet. Det är ju alltså så att vi ligger lite efter tidsschemat på grund av SVT:s sändning här innan, och det är därför som Barbro behöver gå innan. Vi skulle ju ha varit klara nu egentligen, så att det är vår planering som har missat. Jag tänkte börja öppna upp på de sista minuterna för lite publikfrågor, om det finns några sådana. Och då behöver vi få fram mick. Nu vet inte jag om jag har den korta eller långa sladden. Jag brukar få den korta. Ja, jag har här, jag har en jättelång sladd. Sharing is caring. Jag vet inte vem av er som var först här, men tre stycken samma här. Ja, tack. Jo, jag tänkte rikta en fråga till Christian, men först vill jag bara säga att vad synd att Barbro gick faktiskt, därför att det är ett litet missförstånd det här med kriminaliseringen. Alltså man hamnar inte i fängelse för att bruka brott. Ja, men man hamnar inte i fickan. Sen bara till dig Björn, det är en intressant, det du lyfter det här med Goods and Materials Law, vet du va? Det är en intressant sak, därför att här kan man tänka sig att man differentierar så att säga insatsen. Så att man gör ett undantag i det här läget. Och jag vet inte om det är Norge eller om det är andra stället som prövar det där. Det är ju värt att titta på det. Men det jag tänkte det höra med Christian om. Vad sa du? Det finns i flera amerikanska delstater. Ja, men det jag tänkte höra med Christian om. Jag har precis kommit hem från en resa. Dels till Colorado och sen till Vancouver. Och i British Columbia. Där kommer man nu legalisera cannabis. I praktiken har man redan gjort det. Man har medicinsk marijuana, det är fullt av butiker och så. Där har förra året hälso... Och man har en lång tid haft ganska massiva insatser med sprutor och olika åtgärder. Och nu vill man utöka det. Och dessutom föreslår nu hälsodepartementet där att man ska legalisera även opioidanvändning för icke-medicinskt bruk. Och att man för att få licens, att säga tillstånd att använda det, ska man gå en kurs på 3 dagar. Sen kan man alltså använda opioider för icke-medicinsk bruk. Samtidigt så är Vancouver och Kanada, det land, och British Columbia, det land där opioidödligheten har ökat mest. Och skyhögt över svenska mått. Alltså under de senaste 10 åren. Det är en dramatisk ökning. De har över 900 dödsfall på ungefär 5 miljoner invånare. Så att de har ett gigantiskt problem. Och då är min fråga, är det i det läget lämpligt att är en legalisering av även opioidanvändning för icke-medicinsk bruk en lösning på det problemet? Vi gör så att vi tar och samlar ihop några frågor här, så förhoppningsvis blir de till olika av er, så tar vi en runda där framme sen. Ja, nej, den här blir tyvärr också till Christian, men det är kort i alla fall. Om du inte får säga utredning utan måste säga A, B eller C, föreställer du dig då att cannabis säljs på en butik motsvarande Systembolaget? Eller att det är någon slags kollreglering som folköl? Eller att det blir lite mer som att gå och köpa tuggummi? Hej, jag har inte en fråga till Christian utan till alla. Och det är 2 snabba.
bör Sverige ha kvar visionen om ett narkotikafritt samhälle? Och den andra, vi har pratat mest om missbruk och folk som sabbar livet. Lite raljant uttryckt, men Stureplanskokainisterna, hur ska det hanteras? Ja, vi kan gå runt. Ni får välja det när vi plockar upp själva. Ska du börja på den eller? Jag bara säger att det här är absolut ingen legaliseringsdebatt. Det finns ju inget parti idag i alla fall i riksdagen som ens kan ta, som vill närma sig det. Utan vi pratar ju om hur vi ska få ner dödligheten exempelvis. Vi kan ju inte ha 600 svenska beroende personer som dör varje år. Det är också skämmigt. Det tycker jag är huvudfrågan i den här debatten. Och att förknippa liksom det att vi vill arbeta med liksom någon slags humanistisk ett arbete med beroende med legalisering, då hamnar man i helt fel hörn så att säga, vill jag bara säga. Och det är livsfarligt att komma in, för då blir det den här att nu sitter man så här halvliberala typer här och vill släppa knarker fritt. Då hamnar det helt fel. Utan vi ska ha en politik som värnar människors lika värde, jämlik vård och så vidare. Och när det gäller det här med straff så behöver vi, eller, då behöver vi en absolut en utredning, för det spelar ju ingen roll. Du har en prick på dig, du får en prick till och du blir stigmatiserad. Jag tror ju inte att det har hjälpt svensk narkotikapolitik. Och när det gäller det här med ett narkotikafritt samhälle, ja, då ska det vara parerat om vi ska ha det kvar med noll människor som dör av sitt missbruk. Tack. Christian? Då hade jag tre olika frågor. Jag känner inte till den amerikanska statistiken, så jag kan kommentera den. Om man tittar på EU-statistiken så är Sverige 5 gånger så hög dödlighet som Nederländerna och Portugal. Och Nederländerna och Portugal har ju, om man säger, den motsatta politiken mot oss. Vi har satsat väldigt hårt på straff. De satsar nästan allting på vård istället och liksom håller inte på straffa brukare. Och därtill, alltså, det här är ju en tydlig indikation, tycker jag, som faktiskt är så tydligt som man kan gå till. Harald frågar hur jag tänker mig om jag inte får säga att det bör utredas, för det är klart att det bör utredas. Alltså det är olika på olika droger. Om man var cannabis. När det gäller cannabis, ja, alltså ungefär som nederländska coffee shops eller som affärer i olika amerikanska delstater. Jag menar, där finns det ju massa olika modeller att titta på. Någonting sånt kanske lämpar sig för cannabis. När det gäller heroin, då kanske vi vill bara säga att det ska vara sådana här brukarrum som man har goda erfarenheter av i Danmark. Det blir ju drogen blir tillgänglig för de som verkligen anser att de behöver den, så att säga. Men det blir under mycket kontrollerade former, och det vet man ju från Danmark och andra länder. Det får ner dödligheten för att då sker bruket i en kontrollerad miljö. Det finns medicinsk personal och så vidare. Och jag menar, droger däremellan, ja, det hittar något lämpligt sätt, om man kallar det för apotek, inte de vanliga apoteken gissningsvis, utan kanske speciella affärer som såg ut som apotek där man sålde saker över disk förr i tiden, kanske någonting sånt. Men som sagt, det jag egentligen vill säga, det är klart att jag vill säga utredning. Det här är ju någonting som man får diskutera, så det här är en första skiss då, i så fall. Den sista frågan, ska vara kvar nollvision? Ja, det kan vi väl ha, men inte om den här visionen leder till att vi låser oss vi dogmatiskt fasthålla nu utav den här strafflinjen. För då dödar det människor. Så jag har ingenting mot visioner så länge de inte blir så liksom dogmatiskt fasta så att de börjar döda när vi har nollvision i trafiken. Vi har väl nollvision på de flesta områden. Men ingen förväntar sig att man ska uppnå det. Det är bara liksom, ja, det är den riktningen vi ska i. Liksom, så ner så mycket som möjligt. Men just inom narkotikaområdet så är det ju ett problem att nollvisionen har liksom kommit att bli en dogm. Och så ska vi inte fortsätta, tycker jag. Ja. Det var väl samma fråga till mig då egentligen, när med nollvision. Och det tycker jag inte jag kan svara på som forskare, utan det kan jag mer svara på som privatperson i så fall. Som forskare kan jag ju säga att vi kommer aldrig uppnå något narkotikafritt samhälle, det är jag tämligen övertygad om. Men en nollvision kan ju fylla en
en funktion ändå, som en någon slags målsättning. Och som privatperson så håller jag nog då med Christian om att det viktiga är att en sån vision inte hindrar nödvändiga politiska förändringar på området, vilket vi har kunnat se tidigare att det har gjort, men som jag inte upplever att det gör nu i samma utsträckning. Till exempel det här sprututbytesprogrammet. Sprututbytesfrågan är ju nu tämligen löst. Okej, vi har avslutat med två sista frågor som vi får se vem som får svara på då. Du får micken efter. Jag var först den här gången. Jag vill bara säga att det som jag tycker är väldigt viktigt för Sverige är att man avdramatiserar cannabis. Det är ju ett urgammalt medicinskt, bland annat medicinskt medel som har glömts i Sverige och som inte har tagits upp efter FNs förbud att man får använda det. Men i hela världen pågår medicinsk forskning om cannabis som medicin, IACM heter det. Alla länder är med, men inte Sverige. Alltså det är helt ofattbart. Ja, för det första en liten observation. Karin sa att det här är ingen legaliseringsdebatt. Men det var ju en av paneldeltagarna som började med att säga att han ansåg att alla droger borde legaliseras, inklusive heroin. Så visst är det en legaliseringsdebatt, även om inte Karin och jag vill legalisera. Men en sån debatt är det ju när en paneldeltagarna säger det. Sen ska jag också en liten observation. Det här med att man inte ingriper från polisen. Det har vi ju redan. Polisen bevakar ju inte sprutbytesåtagningarna. Där går ju bara personer som begår brott genom att använda narkotika. Om man nu tycker att det ska vara ett brott eller inte. Men vi har den lag. Den tillämpningen finns ju redan. Annars skulle inte komma någon till sprutbytesåtagning. Och jag för min del har ju varit för sprutbyte hela tiden. Min enda synpunkt har varit att det är väl inte så dumt om man lägger upp sådana här metoder så att man kan utvärdera effekten sedan man har gjort det. Och det tycker jag, det gäller sprutrum och det gäller allting. Att ska man införa det överhuvudtaget så ska man lägga upp det så att det kan utvärderas effekten av det. Men sen har jag faktiskt en fråga. Därför att min erfarenhet, jag har ju också sysslat med politik i ett antal år. Och jag har varit för skademinskning, till exempel sprutbyte. Till exempel, jag tror jag stödde Gunnes metadonprogram redan på 60-talet när en del av er inte var födda. Men jag har aldrig fått någon kritik för att jag har varit för skademinskning. Och jag förstår inte att det måste vara en motsättning mellan skademinskning och att arbeta för drogfrihet. Alltså narkotikafritt samhälle eller drogfrihet i det enskilda fallet. Men det som är kontroversiellt och som gör att det här blir så inflammerat, det är när man definierar begreppet skademinskning eller harm reduction som att man ska minska skadorna utan krav på drogfrihet. Jag tycker inte heller att man ska ha krav på drogfrihet för att ha skademinskning. Men det som Björn Friis sa förrgår på en liknande debatt, det var ju det att man måste ju inte kanske ha antingen eller, man kanske kan ha både och. Och det ska jag vilja fråga er här. Kan man inte säga att man är för skademinskning men att man ska ha ett mål om drogfrihet? Både för samhället och för den enskilda personen. Alltså att man inte bara säger fortsätt att använda drogerna utan säger att vi satsar på skademinskning, vi räddar liv. Allt detta. Men vårt mål är att de som använder narkotika ska sluta. Sen kan vi veta att metadonprogram, det kan hålla på i väldigt länge. Men målet ska ändå kunna vara att man ska sträva efter drogfrihet. Ja, vi får plocka upp de två och även om ni vill säga något slutord så är det det vi avrundar med. Ja.
Slutord eller plocka upp det de... Det här är ju en jätteintressant debatt. Det är synd att det inte är mer socialpolitiska debatter tycker jag på Almedalen. Vi får se till att det blir det, för vi behöver snacka mer om såna här typen av frågor. Jag tar avstånd för all typ av legalisering, vill bara säga det. För hamnar vi i det hörnet, då kommer vi inte kunna prata om någon annan fråga. För då hamnar vi i helt fel hörn, jag vill bara säga det. Så, och sen det här med att jag tycker man ska ha möjlighet att, om man har ett beroende, då ska man ha möjlighet att överleva. Man ska ha möjlighet att inte få hepatit, inte HIV och få medicinsk behandling precis som alla andra människor. Om man vill lägga av med sitt beroende, då ska man få de förutsättningarna. Då ska man få de förutsättningarna från socialtjänsten. Så ser det inte ut idag. Det är svårt att få en behandling. Det är jättesvårt. Men man kan aldrig tvinga människor in i att sluta. Det har vi prövat med LVM. Hur bra har det gått? Utan det ska till alla typer av... Om människor får förutsättningar, får möjlighet att inte vara stigmatiserade, får schyssta lägenheter, schyssta möjligheter att gå upp på arbetsmarknaden, schysst utbildning och allt det där. Och får en barndom som är rimlig, alltså där föräldrarna mår hyfsat. Och man får hjälp om man har alkoholiserade föräldrar, föräldrar som mår dåligt psykiskt och så vidare och så vidare. För den gruppen är extremt överrepresenterad. Vi måste börja där. Så det här är en fråga som spänner liksom över hela livet. Och man kan aldrig tvinga människor att sluta med, utan det måste komma inifrån. Och då måste man ge människor förutsättningar. Bra. Jag håller med. Fokus just nu, alltså den viktigaste åtgärden förutom det som redan är klart så att säga, det är just avkriminaliseringen utav brukare. För att det är de som genererar en stor del utav de här dödstalen, som sagt. Man vågar inte ringa ambulans för att hjälpa en kompis och så vidare och så vidare. Legalisering, om man pratar om legalisering, då handlar det om att staten ska ta kontroll över den här distributionen. Just nu så är det en miljardmarknad som vi ger till de kriminella gängen, som vi skänker de kriminella monopol på en miljardmarknad. Vi ser effekterna ute i förorterna. Jag menar, de skjuter varandra med automatvapen, var kommer de pengarna ifrån? Det är ju från att vi har givit den här lukrativa marknaden till kriminella element. Trots att det är så väldigt farliga saker. När köper man någonting på ett apotek eller apoteksliknande, då följer det med en bipacksedel och man är helt säker på att det som man trodde att tabletten innehöll är vad den faktiskt innehöll. Att vi ska köra... Ja, som sagt. Så att genom att ta ytterligare nästa steg senare så kan man nå en ännu bättre effekt här i Sverige. Och framförallt så kan man ju i det här internationella perspektivet, som vi inte har kommit in så mycket på, att det faktum att narkotikahandeln är kriminaliserad håller på att destabilisera många länder i Sydamerika och på andra ställen. Det är också ett problem som vi måste ta tag i. Men visst, jag menar, avkriminalisering är ja, det är det vi ska prata om. Ska staten bli de nya langarna då? Ja, jag måste börja med att säga att jag har varit här i Almedalen ganska många år nu, och jag tycker det är glädjande och uppfriskande att vi kan ha den här typen av debatter nu utan name-calling och buanden, och vilket var ganska vanligt för några år sedan. Det känns som att debatten har fått mycket mer syre. Men sen vill jag gärna plocka upp Gabriels synpunkt här, det här med vad är skadebegränsning, och förutsätter det, måste det förutsätta att man räknar bort det här med drogfrihet. Och jag tycker nog att jag håller med dig det mesta du sa där, Gabriel. Ni vet att vi har alkoholpolitik i det här landet, och syftet med den alkoholpolitiken är skadebegränsning. Så att vi har ju skadebegränsning i Sverige. Utbyggt system för skadebegränsning. Och det är klart att man kan ha ett drogfrihetsmål även om för de som har problem med alkohol, även ifall målet generellt sett är att minska skadorna av alkohol. Internationellt när det gäller narkotikaområdet så brukar man motivera skadebegränsning på lite olika sätt. Det finns en mer principiell, liberal motivation som handlar om att
jag råder över min egen kropp och jag får bestämma själv vad jag vill göra med den. Och vill jag stoppa droger i den så ska det vara okej. Och sen kan samhället hjälpa till med olika typer av skadebegränsande insatser. Vet ni, hade något debatt på det temat tidigare idag, va? Ja, absolut. Men sen finns det en mer folkhälsoorienterad argumentation som handlar om att det här är insatser som trots allt hjälper till att begränsa olika typer av skador. Det kan förenas med en restriktiv narkotikapolitik. Och i de andra nordiska länderna som har infört mer av skadebegränsande insatser så har man ofta argumenterat just på det sättet. Att det här går att förena med en restriktiv grundsyn och med mål om drogfrihet. Däremot så vill jag ju då, jag vet inte om du menar det Gabriel, men det här med LARO, alltså metadonbehandling och buprenorfinbehandling, och att det är en behandling som pågår under väldigt lång tid. I den typen av vård så bör man inte ha ett långsiktigt mål om att alla ska sluta med preparaten. För det vet vi att de flesta som avvecklas som behandling även efter att de har kommit långt i sin sociala rehabilitering så finns det risk, hög risk för återfall och dödsfall. Utan där bör ju målet vara att den som vill avsluta behandlingen ska få god hjälp med det. Men i övrigt så är det missbruksfrihet och social rehabilitering som är de viktiga målen inom LARO. Så jag vill hellre prata om missbruksfrihet än drogfrihet i det sammanhanget. Bra, tack så mycket. Och den debatten som Björn hänvisar till som vi hade tidigare idag, den kan ni se precis som den här. Tyvärr slut på frågor. Precis som den här debatten och diskussionen och alla andra vi haft på tidningen syre.se/Almedalen. Alltihopa är inspelat. Stort tack till panelen. Som tack för att ni kom hit så kan ni, om ni hinner och vill, skriva upp er på en gratis prenumeration och ni får lite veganska godsaker i en tygkasse på vägen ut. Godsaker, nej, inte godis utan goda saker.